Hej allihopa och välkommen tillbaka till Mustaxi spelar Twilight Princess, Legend of Zelda. Det är jag som är Danne och idag så ska vi först och främst gå in och kolla hos Barn som finns vattenbomber. För vi fick tag på Sora's armor i förra avsnittet, vilket är ganska nice. Och tänkte att om vi då får ta på dem så kan vi gå in i General Store också, se om det finns något nytt. Och sen så går vi ner där till det hemliga stället som vi just var på i slutet av förra episoden. För då kan man spränga upp några grejer i vattnet och man vet alla vad som finns där i. Ah, kolla, Shark Bombs! Hej, jag väntar på dig. Titta här, jag hittar vattenbomber. De är jättebra. All right, jag vill ha dem. Din bombbag har en annan sort av bomb i det. Head to the counter next to this one to use your buyback problem. Kan jag bara en bomb med mig? Nej. What? Kan jag bara med mig en bomb i taget? Ja, hejsan. Jag har en massa bomber. Jag kan köpa bomber där av det. Nej, vad tråkigt. Jag kan bara en sorts bomb med mig. Vad trist gjort. Ja, men det är så får det bli. Wow! Ja, vi måste väl ha många så vi köper dem där. Det är bra. All right. Det här kanske man inte kan göra super... Jo, det kan man. Man kan fortfarande göra sådana arrows av den. Okej. Okay. Så det var inte... Men då finns det ju inget syfte av de vanliga bomberna då. Alltså de här är kanske dyrare då. Men alltså jag menar... Då behöver jag inte ha med mig dem. För jag kan fortfarande göra bomb arrows. Konstigt. Det här är konstigt. Ja. Spenderar mycket pengar på det i alla fall. Så hoppas det är värt det. Men vi börjar gå in hit igen. Och så där uppe ser vi också. Du ser där uppe. Det är något där uppe. Jag vet inte hur man ska komma dit. Det är ett piece of heart. Men hur kommer man åt det piece of heart? Det är en annan sak. Kanske kan man bara spränga upp det och så kanske det faller ner. Vem vet? Vi kan pröva. Hej, baby store. Nej. Det hade inget spännande. Varför har han... Någon nytt tack. Det kan inte bara ha den där skölden och flyter på det. Ungdomar idag. Så kan det vara. Så kan det vara. All right. Vi börjar med att spränga ner den där uppe. För det är piece of heart där uppe. Så vi prövar den här grejen då. Så har vi så här. Och så bara... boink! Jag måste nog ha hookshoten. Så måste det vara. Eller hur? Det är en hookshot för jag kommer inte upp överhuvudtaget. All right. Men det har jag inte. All right. Men då får det väl vara ett piece of heart här uppe tills den gång jag verkligen kommer tillbaka med den utrustningen jag behöver. Nu hoppas jag att det är piece of heart där bak i the sacred grave i alla fall. Han spelade i ledsen hjärtat. Jag får aldrig som jag vill. Men det är i alla fall coolt när man har nu under den här armor. Då kan vi bara fara direkt till... Wow. Nej. Vi kan fara direkt till Hyrule Lake. Och så kan vi hoppas på det bästa. Ingen tar oss illa. Okej, och så tar vi på oss den där. Boop. Och bak. Så. Ner. Vi kan bara ta på oss bomberna nu istället. Bomberna. Fötterna. Jag snackar om mina fötter. Simmar den här eller ska man bara lägga ner den? Man lägger ner den, all right. Bomb. Oh, nu är det. Det här är en hemlighet om jag någonsin såg en hemlighet. Jesus, hoppas det är något coolt. Hoppas det är en great fairy. Lake Hylia? Wait, what? Jaha, det var en genväg hit. Ja, men det var det väl värt. Det var ganska värt ändå, tror jag. Yay, kan vi göra sådana här simhopp? Nej. Tråkigt. Jag älskar det i Majora's Mask. När man var Sora så kunde man bara... Wii! Som en delfin kan man flyga omkring. För nu ser jag ju att det är någon sorts... Lila i mitten. Så det bör vara det som är öppningen. Men det var det här vi behövde. Så vi fabbar ner då. Ja, jag är redo. Är ni redo? Jag är jätteredo. Wow. Kan jag slåss mot någonting? Men inte det en Sora? Jag tror det är en Sora. Ja, kolla nu och se. Ja, för de där kan jag väl spränga upp säkert. Wee! Förmodligen är det jag ska göra. Boink! Yeah! Hej allihopa, är det bra?
Men du, kan man inte bara... vad händer ifall jag... Ska jag spränga den här först? Så jag bara, nej men det här är inte mitt ställe. Det här ska inte vara här. Det här ska inte vara här. Ja. Okej. Eller så, nu låser upp, kanske flyger upp den här bomben och far upp istället. Aha, nu är det. La-di-di-di-di-di-du. Komma på alla hemligheter. Ah, vad spännande. Ja, då är jag redo för nästa borg. Vem kunde tro att det var så här snabbt in på? Det trodde inte jag. Wow, jag är lite nervös däremot. För att det är mycket den här grejen med att bara... Att simma omkring i vattenborgar är aldrig roliga liksom så här. Men den här kommer jag inte ihåg. Jag tror jag aldrig kommer ihåg dem. Tror du det är därför ingen, det är därför alla som har problem med dem? För att de är så svåra bara för man inte kommer ihåg dem. Wow. Wow! Wow! Okej, okay. Kan det vara så? Och nu misstänker jag. Det kan vara så att vi kan få hookshotten i den här borgen. Kan det vara så? För jag för att man brukar få det i vattenborgen. Eller var det så Ocarina var det så? Så börjar de göra samma sak här. För det är mycket det här att man vill komma över saker i vattennivåer och sånt där, jag vet inte. Hej, där kan man hänga i. Lakebed Temple. Lakebed Temple. All right. Ooh. En liten skatt i Danne. Och pilar. Nej men tackar min nära. Du där. Du. Just det. Känns det där då? Ja, den dog inte tror jag. Den ser inte alls väl död ut. Ooh, en refill. Tackar, tackar. Kan jag bara ha 15? Det är tråkigt. Kan jag förstöra dig? Okej, okay, den där fortsätter bara vara. Okay, vad har vi för heal för övrigt? Vi har en halv mjölk. Ja, men en halv mjölk är bättre än noll. En halv mjölk är bättre än noll mjölk. Som jag brukar säga. Yay! En halv mjölk är bättre än noll mjölk. Det är så jag jobbar, mina vänner. Välkommen till Mushtastic. Wow, okej. Okay. Det här är vackert ställe, alltså. Jag kommer inte ihåg det här. Alltså, jag kommer inte ihåg överhuvudtaget. Gud, vad roligt! Ja, kul! Kom hit. Hör du? Wow! Ah, bomb arrows på dem där. Jag förstår. Wow, vad farligt det verkar vara. Tänk om du kunde slå ner de talaxiterna på något sätt. De verkar spela sig stabila. Tänk om du kunde slå dem med någon sorts styrka. Typ bomb arrows. Vem kunde tro om det skulle hända någonting då? Boop. Vad händer då? Boop. Hur många ska jag ner? Jag tar ner allihopa. Varför inte? Det var alla som såg speciella ut, va? Mm. Så enkelt var det. Vart är... Där nere är en sån. Vill vi slåss mot honom? Nej, vi struntar i honom. Jag tycker synd om honom. Wow! Hörrni grabbar. Inget sånt där... tjafs, va? Det där får ni fixa själva. Oh! Kan det vara en skattkista? Ja, det är en skattkista där uppe! Inte mina skattkister! Och på tal om skattkister. Min brorsa rekommenderade mig att köra något som heter... Link to the Past Randomizer. Man kan köra Link to the Past fast man kör igenom hela spelet fast alla kister i hela spelet är random innehåll i. Så att det är så här, det är olika varje gång man kör det som en DC. Man måste bara komma ihåg alla skattkister där. Det har jag inte så jättebra koll på, men det ska vara kul att pröva. Det låter roligt för det är lite random. Jag älskar det spelet, det är ett av mina absoluta favoritspel någonsin. Däremot har koll på alla kister där, det känns svårt. Men det ska vara roligt, för jag älskar kister. Kister är det bästa som hittar bara, åh vad är det här, åh vad är det här. Men då är det mer en tävling, alltså då är det som en helt annan. Men samtidigt ska det vara kul att göra, kanske göra en stream av det. Vem vet? Hej, är det någon som vill slåss här? Du vill slåss! Grabben! Hej, är det bra? Nej! Vi skulle slåss du och jag, sa jag. Där ja! Mig lurar du inte, gosse. Varför ser den där konstig ut? Det ser ut som att man ska kunna märke bakom nästan. Kan det vara så att skjuta på den? Eller ska man ha vänta tills hookshocken kommer? Ja, vänta tills hookshocken. Kan jag inte få ta upp den pilen igen? Breath of the Wild style. God dang it. All right, det är lugnt. Hej. Hej. Åh, det är en Orisho!
Jag ser dig minsann. Retur. Retur. Jag vill mer pilar, inte för jag behöver det, men jag vill ha pengar. Pengar och pilar. Pengar och pilar. Är det så här nivå? Jag tycker det är svårt att komma ihåg. Alltså den här när man ska leta nivåer, alltså det är svårt att göra. Plus det är svårt att göra om man ska liksom hålla på och vara i vatten och sånt där. Men vi prövar. Vad händer om jag hoppar på den här? Nähä, kan jag inte hoppa till den här? Nej, jag kan inte hoppa dit. Det är väl kanske sådär man måste hoppa. Här är en plattform, så här kan jag kanske hoppa. Nej. Okej. All right. Ooh. En liten kista till Danne. Här kan vi... Åh, kista! YOLO! Nej, det var inte ens där. Ah! Hjälp! Au! Nej! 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 Nej, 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 nej! Jesus Christ! Det är ju... Upp! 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 Au! Au, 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 au! Jesus! Oh, what? Du där! Du där! Jaga med pilbågar, det är så jag jobbar. Du där. Jag skjuter upp mina pilar på de här. Okej, okay, du där. Nu du. Stå still, stå still. Nej. Ah, så. Nu kan vi utforska. Kunde inte fallit ner på marken kanske. Wow. Okej, okay, hoppas det finns något här nere nu. Anser det så mycket pilar. Okej, det är ingenting på den här sidan. Det var verkligen fälla upp och ner. De lurade mig, de kände dem bara. Den här Danne, han vill ha skatter. Det är vad han vill ha, så vi lurar honom. Ja, det gjorde de ta med tusan. Ja, men det har vi tagit hand om dem i alla fall. Det är lugnt. Simma, uppåt tack. Åh nej, det finns fler, det finns fler, det finns fler. Det finns fler, ah! Gud. Nu måste jag ju till och med dricka min mjölk. Det här var inget bra. Det här var inget bra alls. Au. Okej. Okay. Ja, vi har 5 hjärtan på hela borgen. Klarar jag av det? Kanske. Kanske inte. Vi får se. Med lite tur så går ju allt. Som brukar jag säga. Så vi kommer inte åt den där kistan i alla fall. Det är det enda jag vet. Får jag gå runt? Här kunde jag ju gått. Jag hade så bråttom med den här kistan. Jag blev lurad. Jag kände verkligen jättelurad. Jag bara, åh, jag har den. Okej, okay. den där kan jag hoppa till i alla fall. Men, här är en dörr. Så vi går igenom dörren först. Vi kanske fyller upp jättemycket vatten sen. Så vi prövar. Hej, grabben! Poink! Ah, här vill vi ha mer vatten. Eller kan jag flytta den här kanske? Kan jag inte... Au. Nej, det går inte att göra. Okej. Okay. Så vi måste ha mer vatten. Mera vatten. Ja, men då kan vi hoppa ut på den där grejen då. Var inte den här? Där var den va? Ja. Hej. Det är det enda vi kan göra just nu faktiskt, tror jag. Wow. Jesus. Den där är alla spel som är så obehagliga de där. När de är med. En liten kista. Nu får vi någon sorts skatt. Åh, jag fick tillbaka alla pilar som jag sköt bort. Det var så bra. All right. Okej. Okay. Ja, men coolt. Är det här hos mig nu så jag kan bara gå upp? Jo, då så. Au. Pröva att rulla upp en trapp som en chef. Mina vänner, som en chef. Okej. Okay. Så nu är vi... Hej. Jag vill slösa pilar på dig. 4 slag. Mitt svärd är ju sämst. Är inte det här Orson? Jo. Hej, är det bra? Oh, äntligen fri! Oh, tack! Oh, vad snällt! Oh, vad bra att du räddade mig igen! Oh, om du någonsin behöver mig så kan jag säga till, så hjälper det ut! Okej, tack! Vad bra! All right, så nu kan vi inte gå in hit, vi måste ha en nyckel. Så då får vi gå den här vägen, tror jag. Den där kan vi inte hoppa till, så vi får hoppa hitåt. Det finns en till att hoppa där på. Jag vet inte varför, men vi kan göra det. Du. Ja, ah, bubbis. Men du, är inte det här samma? What? Nej, nu är vi på övervåningen. Men är det inte likadant här nu då? Det är också sånt där, det ser ut som... Jo,
Det är likadant här. Men kanske någonting finns i de här. Da! Nej. Jag går omkring och bara nej. Inget sånt. Nej. Det är bra. Okej, så jag kan hoppa ut här. Ja, det är väl det jag måste göra, tror jag. Wow! Vänta. What? Men du, är vi inte... Är inte det här typ samma nu då? Vart kommer jag... Men här har jag inte varit. Nej, det är nytt. Ja, men då så, vad bra. Jag blev lite så här, bara vänta, va? Det här måste ju vara en karta. Det var en karta. Nej, men tackar. Tackar. Vad bra, nu kan man se minimappen här. Ska vi se om jag ser någonting. Wow, okej. Okay. Ja, men vi ska nog... Vi prövar igenom här, varför inte? Jag har ingen nyckel så. Wow, det är ju en ny. Jag måste ha hookshotten, för då slår man bort skölden på dem, man drar bort den. Nu är jag med. All right, vi kommer få hookshot när jag är helt 100. Wow. Okej, okay, så... den där når jag ju inte härifrån, eller? Ska vi pröva? YOLO! Au. Oh! Jag blir nervös. Kan jag flyga upp det här? Nope. Okej. Okay. Jag var inte rätt. Ingenting är rätt när jag bara kör YOLO. Man kunde gå upp i en väg där också, så det blir spännande. Jag vet inte vart var någonting är på väg, men vi prövar. Ja, på väg kommer upp. Okej, okay, bra. Då kan vi gå in hitåt. Men kommer inte ut... Ja. Ah. Det är bara en annan nivå. Men ändå över vattnet, så. Wow! Där kan vi förstöra. Okej. Okay. Du där. Wow, okej. Okay. Men nu kan man bara ta en bomb här uttaget? Eller kommer, är det specialbomber som inte... För det måste vara... Ja, ah, det är i och för sig vatten, så. Bomb. Där. Ah, de hintar att det finns stalaktiter. Nu är jag med. Spelet är smart, jag är dum. Nu är jag med. Det säger den, man var i marken så här. Du kanske ska titta uppåt. Ah. Eller? Jo, det är såna där nu. Nu är det inga problem, då gör vi så här. Boink. Så gör vi så här. Och så bara boink. Ja, ner i vattnet som en chef. Och du också, tack. Nej, jag missar. Så ja. Så ska det vara. Den här mittersta, ska man skjuta på den också kanske? Nej men, åh. Ska det vara så här? Vad händer om man skjuter på den? Är det... Eller? Nej, jag vet det tusen alltså. Det där verkar vara något fjantigt. Kan vi få något mer här i kanske? Kan vi få något bomb? Nej, här då, bomb. Få ingen bomb. Jag vill bara att det ska vara bomb. Nej, så kanske vi får klättra. Ja, vi ska klättra. Det här med att tänka före man gör, mina vänner, det rekommenderas alltid. Och nu när vi vet om det, då vet vi att vi ska alltid köra på det. Vad bra. Wow. Upp. Okej. Okay. Det här måste vara nyckeln, va? Bra, för då kan vi gå tillbaka till de andra rummen. För att det var det jag misstänkte här. Det kändes som att nu har de ju typ... Nu är det typ avstängt här. Så jag kommer inte... Ja, för där borta är det stängt. Precis, så du kan jag inte göra... Nu måste jag bara gå tillbaka. Det blir mycket fram och tillbaka där bara, kan jag tänka direkt. För det blir den här, nu ska vi höja nivån. Och sen måste jag tillbaka till det här rummet sen någon gång. För det är en nivå där uppe där jag måste komma runt på något sätt. Jag kan tänka mig att jag måste ha sådana hookshot. För där är ett hookshot-märke. Och där inne är... Någonting? En stor grind, så det lär ju kanske vara boss-key där inne, jag vet inte. Vi gissar, vi säger att det är det, men det är inte det. Vi kan säga det ändå. Varför det är kul. Då kan vi säga, ah, det vi ska. Hoppas på det bästa. Det är så jag gör. Men det är lugnt. All right, så kör vi. För då är det en nyckelnivå på den... Är det på den? Nej, det är på övervåningen, för där var det inte än.
Den där var inte låst, så då måste... Så jag är så inställd, jag bara, jag hoppar. Varför inte, jag prövar det så fort. För jag såg en här uppe förut. Kan den vara på den här sidan då? Ja, där har vi en, va? Ja, precis, hit går vi. Yeah! Rock and roll. Nu kör vi, rocka hårt. Rocka sockarna. Nu kör vi. Jag vill klara av den här borgen. Det kommer säkert bli några episoder, för jag har för mig att den här är ganska svår. Inte som den som var i Goron Mines, för den var ändå så här, den var ändå som ganska linjär på ett sätt. Så det gick fort liksom. Den var bara springa rakt igenom. Men det är det inte här, tror jag. Du, man får mycket bomb i alla fall. Så det är skönt. Det kanske är så här, man kanske inte spånar av sig själv, så man inte ska behöva gå ut och hämta fler. Snällt. Jag förstår. Stalagmit, stalagtit, stalagdalala. Finns det något till? Stalagmit, stalagtit. Nej. All right. Då kan vi hoppa upp på den här. Smarta spel. Håller med om att det här är smart. Men jag inte. Den ska vi hoppa till, tror jag. Men jag vet som inte, det är lite svårt, för det, i många borgar jag känner mig ofta såhär, men jag vet vad som händer. Den här har jag ingen aning om vad som händer, alltså jag känner mig som alltid bara ett mysterium. Yeah, coolt. All right, och så spränger vi från där. Boink, yeah. Hej grabbar, är det bra? Hur bra är det med dem i alla fall? Det märker vi i nästa episod när Mushasi spelar Twilight Princess. Det är spännande. Vi får springa vidare i den här borgen. Det finns två dörrar att gå igenom här. En går in i ett litet minirum, ser ut som på kartan. Och en går vidare i det andra spelet. Så det är spännande. Tack så mycket för att titta. Hoppas att ni tycker det här var en rolig episod. Tills nästa episod. Det är jag som är Danne. Och hej då!